då! Det här var ju efter jag blev ICA-student. Innan var det rätt oskönt. Jag hade aldrig avokado, bankkortet kostade pengar och jag hade typ inga. Det gick inte att bjuda hem någon för grannens wifi laggade hela tiden och kylen var tom, jämt. Och det var aldrig kalas. Hela studentgrejen kändes rätt krånglig. Men då, när jag var typ helt punk och tänkte att allt var depp, tändes ett ljus och ner kom en uggla i trikåer. Och ugglor är ju rätt smarta, även när de har trikåer. Så jag lyssnade på ugglan. Det kändes rimligt. Okej, så ugglan sa så här: bli ICA-student och sätt in CSN på ditt konto i ICA-banken så får du helt galet bra priser på mat och träning och grejer, plus att bankkortet inte kostar något. Och så får du dubbel bonus på ICA när du betalar med bankkortet. Ja, du fattar. Pengar kvar till annat och bättre priser på mat. Så du fattar grejen. ICA-student, inte ICA-student. ICA-student, inte ICA-student. Bli ICA-student!